såg ganska upprörd ut när du gick över mållinjen. Berätta varför. Nej, men det var väl lite ruft där ute och tyckte att Dostojogov överdrev lite grann i sitt beteende och bara slåss med stavar och sådär. Det är väl ingen stor grej, men just då så blir man väl lite halvförbannad. Slåss med stavar, var det så? Nej, jag kom upp igen och var på hans skidor och sen slog han till mig med staven. Och det är klart, jag frågade vad han håller på med och sa väl några välvalda där ute i spåret och så slog han mig en gång till liksom. Och det är klart att jag blir förbannad. Han kan engelska alltså? Han verkade förstå det under loppet, men inte när jag kom i mål nu. Okej, okay. Men du, är det här, det känns som det är på lite värre nivå än vad det brukar vara, eller? Nej, det är alltid vad ska man säga, het stämning och folk är ju, har ju väldigt mycket adrenalin och sådär, så att det är klart att jag förstår att man kan bli förbannad. Jag har själv blivit i spåren liksom, men det finns väl ingen anledning att börja slåss då. Även fast det bara är med stavar och det händer inte så mycket, så är det själva meningen med det liksom, som man blir irriterad. Fult gjort helt enkelt. Ja, tycker jag i alla fall. Men bortsett från det, det var ju ett stökigt lopp, bortsett från den incidenten, hela vägen kändes det som. Hur upplevde du hela loppet? Ja, det var ovanligt mycket stök och folk var väl väldigt stressade. Jag tror det är många som söker position hela tiden i och med att det är bonussekunder och så går efter. Då är det klart, då blir det ju väldigt stressigt. Och sen är det bara så, i vissa lopp så blir det mer bök liksom än vanligt. Och så var det en bana som inte är den bredaste på alla ställen också kanske. Vad sa du? En bana som inte är den bredaste på alla ställen och så heller. Nej, precis. Och då blir det även, även vissa partier så finns det ju möjlighet att ta sig om och sådär. Men då är det som att alla försöker på samma ställe. Så. Men du, trots allt, väldigt bra resultat ändå för dig. Eller vad känner du? Ja, jag tycker att jag ligger bra med. Och jag tycker kroppen känns bra liksom, och ja, det går väl in ett plan. Det är klart att det börjar bli avstånd och så, men ändå så tycker jag att det är bra besked. Viktigt lopp imorgon med tanke på avstånd och så. Ja, det är ju det. Och förhoppningsvis så kan man plocka på dem. Får vi se. Lycka till. Tack.